Hej och välkommen till Duady Gaming Extra med mig Akai. Då är vi tillbaka för att berika våra svenska vägar. Så vi får väl ta och kolla vad vi har att köra för något då. Vi har nog lite för dålig ex och pengar att köpa oss en egen bil och dra. Så vi får ju... Aha. Nu kör vi då med det skandinaviska packet. Vi körde ju till Karlstad förra gången som avsnitt. Så vi får väl se vad vi kan hitta för roligt. Fotbollsplattan blir galen. Leksaker. Den låter jäkligt fin. En blå Scania. Det gillar vi. Och krocka inte hon på den, Johan. Se. Leksaker är, vet du. Konstigt att man lastar leksaker och timmer på samma ställe. Det är trähästar eller något. Det är helt... Det finns ju faktiskt leksaker av trä, Johan. Ja, jo, men hallå, det är 2013. Men hallå, det kanske är sådana bryotåg, vet du, Johan. Tågrälsen gör sig av trä. Gör sånt fortfarande? Ja, det tror jag nog. Det tror jag nog. Kanske finns en marknad för det. Vem vet. Lämnar vi då alltså Karlstad. Han måste bara parkera det där. Ja, inne och jobbar. Det får jag hoppas. Kanske. Och vi startar nytt företag, det är därför vi inte har... Vår älskade Renault kvar. Jag tror det är fler än jag som är glada att vi slipper se den där skiten. Alltså. Fredrik ser ju, Figgen är ju rätt så ledsen, tror jag, att han inte får ha sin bleka franska monster som han har köpt. Det var ett monster, det var ett kraftpaket. Nej, det kan jag ju inte säga. Att det... Och nu är det grönt också, nu kör vi. Ska norrbaggarna få sina leksaker? Leketöj? De må ha sina leketöj, Johan! De må ha sina leketöj! Jag tror sak heter töj nämligen på. Asså, ja. Och leksak blir då leketöj. Leketöj? Ja. Ja, det heter leketöj. Drittleketöj, man men. Eller AS-aktieskapen. Kör om här nu då. Du ska inte vara så hetsig här nu. Det ja, du har en tid att passa. Tid? Norrmännen behöver sina leksaker. Men de gör inget vettigt ändå. Så det... Nej, exakt. De behöver leksaker. Slå om. Ja, kolla. Tuban har. Den gröna vågen. Den gröna vågen. Lite CC, jag känner igen det här. Är det någon hyperspridsföretag eller? Nej, det är inte vad det. Det är ju bara påhittat allt sånt. Den där Silje Line-terminalen. Ja, men vissa... Oslo rakt ska vi. Du må fara till Oslo. Fan, vad de mejlar. Ja, jag vet inte. Det är någon jävla spam. Fast du är ju, så att säga, mejlansvarig. Du är IT-ansvarig här nu på... företaget. Yes, här, så. Jag har väl installerat wifi i lastbilen. Asså? Ja. Jag ser ingen. Egentligen skulle man köra utan, vad heter GPSen, den stora där, och bara använda den nere till höger. Du har ju en i lastbilen. Ja. Det hade varit så snyggare, och även backspegeln där uppe. Det kanske vi ska börja köra sen. Jävlar. Det är ju bara sidospegeln på där. Ja, jo. Men jag menar, då får man ju vända huvudet istället liksom. Jo, visst. Men som sagt, jag märker det är stor skillnad att sitta här och köra mot verkligen, hålla på att vrida mus. Det är ju så här. Skulle man ha någon form av så här 3D-glasögon och grejer som man... Det finns ju det där. Har du sett det? Oculus Rift? Ja, jag har sett något som, någon som gör något så här skjutspel eller något som håller på och duckar och sådär. Wii slängde i väggen. Ja, men precis.
Så är det väl den banan som det kommer in i spelen. Att man är mer aktiv. Jag tänker armar liksom slänga sig ner på vardagsrumsgolvet när man blir beskjuten och sådär. Det var riktigt roligt. Skog, ännu mer skog. Det ska bli intressant att se hur vägarna förändras när vi åker över Norge. De ska bli sämre och sen ska de bli smalare. Ja, det beror på kanske vart man kör. Oslo bör ju vara rätt så bra väg i mitt tycke. Mycket man kan tycka. Jo, visst. De har inte direkt byggt väg av lusekofter direkt. Renault. Rysningar nästan. Ja, Volvo. Till och med jag ser. Till och med du har lärt dig. Jag har ju faktiskt indirekt jobbat åt både Volvo och Renault. Ja, såklart. Du har en liten kärlek där, tror jag. Alltså, fast du jobbar mer åt personbilarhållet. Ja, så det var inte den tunga sidan. Kör man Scania, då kan man köra. Annars kan man inte göra det. Åh, helvete. Det där hade... Nej! Fick du böter, eller? Nej, jag tror den nästan touchade, faktiskt. Ja, vad nära. Alltså, jag tror... Du kommer ju köra in i den där, så. Ja, jag vet. Scania, va? DAF. Vilket land var DAF ifrån? Jag tror att det är holländskt. Skulle jag tro. Det finns inga skog på. Och det ni hörde nu, det var då vår morfar som har kommit in i rummet för att titta på det här. Leksaker till norrmän. Vi kör om. Akta så inte på kontrollen. Jag har hastighet. Ja, nu gasar han på den där bilen alltså. Rätt för dig. Ja, jag tror jag det. Jag tänkte så här, den där killen, han har säkert ätit krämkaka så att han aktivs för. Vad fan ser han? Nej, de kan känna sånt. Ja. Vad ska jag inte klicka på? Nu måste vi nog bromsa ner här. Det är också en tangent. Så att man har tre fingrar som man använder. Oj, nu är trafikstockningen. Ja, det är tullen. Du har kört i tullen. Ja, det är tullen här nu. Och totalt kaos. Man kan tro att det är tullen mellan Mexiko och USA eller något. Men för helvete. Jag har tid att passa. Försöker de tränga så här, vet du? Ja, men gasa på då. Ja. Gasa rumpan istället så de inte kör om. Kör nu då. Nu kör vi. Oj. Nej, han släpper förbi. Vad är det där för idiot som stannar så där? Nej, men... Det var en jävla lastbil bakom dig också. Nej, men det är ju inte sant det här. Låt mig komma in i Norge. Varför har de varningsblinkers på? Jag vet inte vad han blir påkörd där. Kan jag alltid hoppas, för då stannar ju han och de andra kan köra här. Så, kör! Go! Vad händer om du krockar? Då får vi böter.
Och bilen tar spada. Du har inget att deklarera. Så, då är nu Norge. Norge. Kör om bara. I skarp kurva kommer det. Det var lite skämt. Exakt. Ja, men det är heldraget också. Så det är... det är det jag inte gör. Är du klar när du kör över den? Ja, jo, visst. Det är konstigt. Det blir dyrt. Kan vi komma hela till Oslo? Jajamän. Du sa det, ibland kan det vara utanför staden och ibland där mitt inne i smeten. Vilka fula sådana där skyltar. Ja. Var startar ni då? Vi körde först från Stockholm till Karlstad och sen nu från Karlstad till Oslo. Hur lång tid tar det från Karlstad till Oslo? På 20 minuter. Ungefär. Vi ska se hur vi tar... han stannar. Jag är trött. Vänta, skulle du köra om där? Eller vad? Nej, jag, att det skulle flyta. Det här är att stanna. Start och stanna är det värsta jag vet. Kolla, kurvtagningen är ju perfekt. Ser du hur fint trailern skär där? Är det någon vägtull här eller? Ja, nu ska vi betala. Ja. Nej, det är vägtull. Ja, nu ska vi tulla. Frågan är vilken vi tar. Ja, vi tar någon här. Autopass. Autopass, det har jag. Jag har inte någon manuell. Nu är det redan utanför Oslo. Resan kostar 4 euro. Ja, men... Din arbetsgivare betalar. Tryck retur, ja. Så, vi tar. Vi talar åt norrmannen. Får jag gasa upp? Ja, full spätta. Full spätta? Ja, det är ett nytt uttryck som kanske ni riktiga truckers brukar använda, men jag har aldrig hört det. Va? Har du inte? Nej. Plattan i mattan har jag hört, eller liksom... Nu måste vi fråga den äldsta i rummet. Har du hört använda termen full spätta? Vad heter det, sa du? Full spätta. Nej. Alltså Johan, du sitter ju bara och hittar på. Du hittar på egna uttryck. Det går inte för sig. Nu kör vi full spätta. Nej, du kör som en full spätta är vad du gör. Har du någonsin sett en full spätta? Nej. Nej, kanske om den är vinmarinerad. Oj. Ja, då det var inte ens några bilar där. Nej, men det var en betongvägg. Nej, men det såg jag. Oslo kommun. Nu bara ett par minuter bort där. Allting är ju väldigt komprimerat också. Ja, nu ska vi svänga här också. Kan man inte ligga för nära heller, för då... Hur visste att svänga? Kan man ha GPS nere till? Åh, herregud. Johan, det där är inte helt godkänt alltså. Jag klarar skylten. Och jag klarar... Ora. För den lilla... Ser du hur det här är tajt? Har du släpat? Ja, jag har trailer. Är det där jävla sjukt? Att det är påfart? Ja, tror jag. Är det vägtull igen? Nej, vad fan får jag bli... Ja, det är ju tull. Vad ska jag tulla för nu? Det är fortfarande, men det är vanlig vägtull. Autopass. Mynt. Aj. 6% Johan! Och 10, ja det här blir dyrt. 6%, du är snart ikapp mig med mina 7%. Ja, men jag missbedömde, lasten tryckte på. Jag fick inte stopp på den. Missbedömde, fy fan. Det var bortslöst, Johan. Fy, jag skäms. Du skulle ju vara kungen av det här. Du ville säga kungen av krämkaka. Ja, det ville jag säga. Ja, då är vi i Oslo då.
Ska jag? Du ska lagra, ja. Jag bygger dem för fullt i Oslo. Fan, har de byggt vägarna? Det är ju en vanlig rondell. Men det är ju... nätverk. Åh, vad gott. Du gillar betongväggar. Ja, men jag repar inget. Det ser jag. Nu är bara 3 minuter bort där. Jävla vad rondeller då. Det kan inte vara så jävla effektivt. Tänk på hastigheten också som vi får böter. Det ligger i 50. Det ligger i 57. Ja, det är väl inga skillnad. Det är, alltså... det är väl en jätteskillnad. Nej, det är 7 kilometer. Ja, det är ingenting. Alltså, det är skillnad för att jag skulle ligga 90 och blåsa här. Det är såklart det är skillnad. Ja, nu är vi snart framme här. Du har dels klassiska mätare där, men det står även på GPS. Ska vi in här då? I cellplan. Vi ser hur det går med backningen idag. Ja, hur gick det själv då? Ja, det gick ju fint. Nu ser ni att jag ligger väldigt bra placerad. Jag tycker den här min backning här var... Ja, den var fin. Ja, bara bra kört alltså. Det var ju den där... avdrag för skadan. 2%. 87 liter i eko till bränsle. Mm. Men vi får ju tacka så mycket alla för att de har tittat. Jajamän. Så ses vi. Ja, jag är.